Härligt! Mycket bra för vår första gång. Kan du? Wow, lite hårdare sista vänstra. Ljuset. Kom igen nu, se kul här. Nu vill jag se några bra serier. Kom igen, 10 på knogarna och 10 sit-ups. Hammarslag. Fortare, snabbare, hårdare, halva tiden. Halva tiden, kom igen. De 5 sista, då kör vi ännu snabbare. 5, 4,